Berätta, vad är det för cancerätande virus du forskar om? Ja, vi utvecklar virus, så att det är rekombinanta virus. Vi designar dem själva så som vi vill att de ska vara. Och vi har då specifikt designat ett virus som kan infektera och döda neuroendokrina tumörceller. Och det är en ganska ovanlig tumörsjukdom, men den har ju blivit känd på senare år, framförallt då, i och med att Steve Jobs drabbades av den och dog från den tumörformen. Hur långt har du kommit i din forskning? Vi känner oss, det här viruset känner vi att det är färdigutvecklat på laboratorienivå. Vi har gjort alla tester som vi vill, även i djurmodeller. Och nästa steg är då förstås att behandla cancerpatienter. Och då är det i första hand en fas 1-studie som är aktuell. Men i och med att virus är då väldigt avancerade medicinska produkter, så är de också väldigt, väldigt dyra att framställa med klinisk renhet för kliniska försök. Så att de anslag som jag har då från cancerfonder och barncancerfonder och så vidare, de räcker helt enkelt inte till för kliniska prövningar. Okej. Okay. Vad händer nu då med viruset? Ja, just det här viruset, det ligger i våran frys. Det är ju fortfarande inte av klinisk renhet, så att det är inte det viruset vi kommer att använda i kliniska studier, utan får vi in de här stora anslagen som vi behöver då kommer vi att producera ett virus som är av klinisk renhet. Och det är då det vi ska använda på patienter. Så just därför har vi då vänt oss till allmänheten helt enkelt för att få in pengar. Och det här är egentligen en engelsk journalist och författare som har kommit på den här idén. Han har då en vän som är drabbad av en neuroendokrin pankreastumör. Och sökte egentligen nya behandlingsformer på nätet. Fick tag på en doktorsavhandling från min grupp. Justina Leija heter hon som har skrivit den. Där vi då beskriver det här viruset. Och Alexander Masters, som han heter då, författaren, han ville skriva om det här. Och har skrivit en artikel. Men sen så tyckte han också samtidigt att varför ligger det här viruset och väntar i frysen? Varför är det inte med i kliniska försök? Och då sa jag att det saknas helt enkelt pengar. Så Alexander då kom med idén att försöka få in pengar från allmänheten. Och det järva greppet att om någon donator vill ge så mycket som 1 miljon pund, så ska han eller hon få rätt att uppkalla viruset efter sig. Men vi är förstås tacksamma för alla former av donationer, både stora som små. Hur mycket pengar hoppas du få in? Ja, vi vill nog ha in någonstans mellan 10 och 20 miljoner för att vara säkra på att kunna genomföra hela studien. Det kostar som sagt mycket att framförallt producera det och testa det. Det här är ett virus, så att det är inte en vanlig drog som man bara, eller ett läkemedel som man kan syntetisera, utan det här är då en form av organism. Så att den kräver extra mycket tester innan man kan få använda det på patienter. Så att det kommer att ta lite tid och kosta lite pengar att få utveckla det.